Journalisten Jenny Strömstedt har jobbat som programledare på TV4 sedan 2005. Och genom åren har hon blivit en av de mest älskade profilerna på kanalen. En särskilt uppmärksammad incident inträffade 2015 när Jenny skulle visa upp hur man gör sega ostbågar. Hon hällde då olja i stekpannan och lade därefter i ostbågarna. När Steffo uppmanade henne att svinga upp stekpannan i luften hände dock det som inte får hända. Ostbågarna föll på spisplattan och fattade eld. Då blev det dramatiskt i studion, varpå Jenny frenetiskt försökte släcka elden med stekspaden. Och i torsdagens sändning var olyckan framme igen. Jenny Strömstedt och Martin Järborg skulle precis diskutera årets filmer med filmexperten Ronny Svensson, när Jennys papper plötsligt fattar eld. Hon rycker snabbt upp pappret från värmeljuset och börjar blåsa på det. Oj, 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 nu börjar det brinna här igen. Som vanligt, utbrister Jenny med ett skratt. Räckte det inte med ostbågarna? Vi blir virala ännu en gång, svarar kollegan Martin Järborg. Nu har vi det, YouTube-moment, tillägger filmexperten Ronny Svensson. Men den luttrade programledaren låter inte den oplanerade branden påverka henne nämnvärt. Hon lyckas snabbt släcka elden på pappret med hjälp av ett vattenglas och fortsätter sedan snabbt med att presentera inslaget. Jag tycker vi går över direkt, säger hon och pekar mot Ronny Svensson som då får presentera årets filmer. Och, Nyhetsmorgon, tittarna verkar ha fått skratta gott hemma i tv-sofforna. I TV4s kommentarsfält på Facebook är det många som hyllar Jenny för att hon bjuder på sig själv. Underbara Jenny, det händer alltid något eller bubblar ur roliga saker hela tiden. Man har liksom aldrig tråkigt och sätter ofta morgonkaffet i fel strupe, skriver en tittare. Härliga och roliga Jenny, du har bjudit på många skratt genom åren. Tack för det och sluta aldrig med det, skriver en annan. Goa Jenny, kanske en idé med ledljus när hon sänder och att hon bara lagar kalla rätter, skriver en tredje. We'll be right back.